No!
Trời ơi,
Vite, vite, go boop. Allez, on vite. Là-haut. Allez, aïe. Aïe. Là, le truc. Ah, Jack! Mmm. Hey. Hein? Ow. Ah, Yoshi!
Ow. Hả? Keluar.
Hey! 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 Yeah!
Ligger någonstans. Kolla. Vad? Alltså, du har inte för mig. Har du sett utområdet? Du är ju död. De är inte duktiga de där. Va? Det gör de andra istället. Vad gör du? De har inte duktiga. Inte duktiga. Egentligen. Det skulle finnas någonstans